Hej. Mitt program har kraschat. Det jag spelar in hypnoser med. Och det är så här. Allt finns kvar någonstans. Oh my god! Wow! Eller någonstans. Jag vet vart det finns kvar. Men klockan är nu 22:59. Och mitt projekt kraschade i inspelningsprogrammet. Och när man spelar in klippen, alltså rösten, så sparas det direkt på ett ställe i datorn. Och om då projektet kraschar så finns de fortfarande kvar. Problemet är bara att jag måste lägga in alla klipp. Och ibland så tar jag om fraseringar och såna saker. Så att jag kommer behöva gå in och lägga in alla de här manuellt igen. Och det orkar jag faktiskt inte göra nu. Jag är ledsen alltså. Men jag behöver nanna kudden. Och det retar mig. Att det blev så här förra söndagen också. Fast då var det helt andra anledningar. Det var anledningar som jag hade inte kunnat göra någonting åt. Men sånt här blir så frustrerande. För det känns som att det... sånt här ska bara fungera. Åh, herregud. Ja, nej, som sagt. Jag får ta det här imorgon. Tyvärr. Det är i alla fall en hypnos om relationer. Hur man kan komma mer i kontakt med sina behov och känslor och så. Hur det kan förbättra relationer. Så det kommer imorgon. Jag ska iväg på förmiddagen och jobba lite grann. Sen har jag ett privat ärende där vid klockan 1. Och sen ska jag sätta mig på bussen och åka. Ja, så det blir väl kanske vid den här tiden imorgon. Som hypnosen kommer ut. Ledsen att det blev så här. Jag behöver i alla fall prioritera sömnen. Och det är jag säker på att ni förstår. Jag tänker liksom inte att ni förväntar er att jag ska leverera fast jag är trött. Jag föreställer mig liksom inte att ni kräver någonting så. Men jag vill ändå uppdatera för att jag vet att det är många som väntar på de här hypnoserna. Ja, men så ligger det till i alla fall. Nu ska jag redigera ihop den här videon. Och sen ska jag slänga mig i väggen och landa i sängen och somna. Förhoppningsvis så sover jag ju då innan jag har landat. Alltså, tänk dig det. Alltså, du tar sats och så kommer du och så bara... ner i sängen. Bättre än sömntabletter kan jag ju säga. Så gott. Hej då.